Hej! Välkomna tillbaka hit till Gamla Uppsala museum. Ni som har tittat tidigare i veckan, ni vet ju att vi har en tidsmaskin som vi håller på att testa här på museet. Så när jag snurrar på hjulet här, då kommer den hämta hit en person från det förflutna som vi kan prata lite grann med. Så vi testar. Oj, hej! Du kan komma hit. Hej! Hejsan, välkommen! Tack, tack! Ja, jag trodde jag hade hamnat i Valhall. Jaha, ja, nej. Du är bara i framtiden här nu. Okej, okay. Välkommen! Du ser ut som du var väldigt mycket i färd med någonting här. Ja, vi hade precis börjat saget. Skulle precis träffa fienden. Aha, okej. Okay. Ja, det var ju dålig timing kanske. Men är det liksom ditt jobb då att du slåss eller du krigar? Ja, precis. Aha. Skyddar kungen. Du skyddar kungen, ja. Okej. Okay. Ja, inte just nu. Nu är jag här. Liten paus kan behövas. Liten paus. Den är rätt tung, skölden faktiskt. Ja, jag förstår. Väldigt tjusigt svärd du har. Tack. Oj. Ja. Ja, blankt och fint. Ja, fast. Är det får vi hoppas. Ja. Spännande. Men är det något du har gjort länge då, det här med att kriga? Några år. Okej, okay. Men tränat lite innan dess kanske? Ja. Okay. Men tjänar man bra på det här då? Ja, mycket för att vara del av gemenskapen. Ja, det blir ju fester med kungen och mycket mat och gåvor. Ah, okej, okay. Fina presenter. Ja. Så är du riktigt duktig kanske han till och med ger dig ett svärd till? Man kan hoppas. Ja. Precis. Men är det därför du gör det? Ja, men också så kan jag ju hoppas på hamnen i Valhallen. Ah, okej, okay. Vill du berätta om Valhall lite? Ja, om jag sköt mig riktigt väl ute på slagfältet och inte klarar mig tillbaka, då åker jag upp till Valhall. Okay. Där är ständig fest. Aha, ja, okej. Okay. Mat och dryck. Ja, det är riktigt festpriser du. Ja, det är kul. Ja. Det är så slåss och festa, det är det som är grejen. Ja, och vila också. Okej, bra. Men vi ska ju såklart inte hålla kvar det här för länge, för kungen kanske behöver dig, så... Just det! Precis, du behöver komma med något. Ja, bra. Jag måste kila. Okej, tack för att du kom.